Visste du att barn bör röra på sig minst 60 minuter aktivt varje dag för att må riktigt, riktigt bra? Det är inte så många som känner till det och det är inte så många barn som kommer upp i de där 60 minuterna. Så för att hjälpa dem på traven så kan man i klassrummet resa sig upp och göra några enkla övningar. Det förbättrar också koncentrationen. Så här kommer 4 tips på övningar som man kan göra tillsammans med en kompis i klassrummet.